Pivottabeller är ett bra verktyg när man vill få översikt över stora datamängder. Här ska jag visa hur man gör en pivottabell och lite enkelt hur man jobbar i den. I den här listan så har jag ju både försäljningskontor, förnamn och några månader, försäljning och en totalsumma. Nu vill jag snabbt och enkelt kolla på hur mycket varje försäljningskontor har sålt för i till exempel januari. Jag hade kunnat jobba med att sortera här och sen med delsumma men pivottabell är ett enkelt verktyg att använda. Jag markerar här någonstans. Jag ställer mig infoga pivottabell. Trycker ok. Nu är den tom här och här borta finns rubriken vi har att jobba med. Och då kan jag välja här bara att klicka i försäljningskontor. Då hamnar den automatiskt på en rad här. Och sen så till exempel om jag vill se totalsumman. Då fyller jag i den här. Då ser vi vad varje försäljningskontor har sålt för i månaden. Är det så att jag bara vill se aprilförsäljningen då klickar jag i den. Jag kan även ha med april och totalt såklart. Så här kan man laborera sig fram. Är det så att jag vill se vilka som har sålt eller hur mycket de har sålt för. Då använder jag förnamn här. Så kan jag gå ner och titta på det. I april eller totalt. Man kan också om man vill eh, ändra ifrån... Nu summerar vi ju totalsumman här. Här finns det värdefältsinställningar. Går vi på antal så kanske inte det ger så mycket mening just nu. Men är det är alltså, nu tar jag bort förnamn, antal eh, summor sådant. Det här i lika med antal säljare. Väljer vi till exempel något som kan vara mer intressant. Eh, det kan vara medel i det här fallet. Då ser vi att det här är medelförsäljningen på de olika kontoren detta lite snabbt om hur man får till en pivottabell och hur man kan jobba med den.